Markus evangeliet. På väg mot Jerusalem. Tredje förutsägelsen om mästarens död. Det var nu på väg upp till Jerusalem och Jesus gick före dem. De var fyllda av bävan och de som följde med var rädda. Då tog Jesus än en gång med sig de 12 och började berätta för dem vad som skulle hända honom. Se, vi går upp till Jerusalem. Och människosonen kommer att överlämnas till översteprästerna och de skriftlärda. De ska döma honom till döden och utlämna honom åt hedningarna som ska håna honom och spotta på honom, gissla och döda honom. Men efter 3 dagar kommer han att uppstå. 3 typer av straff utfärdades av romarna i ökad grad av grymhet. Slag, piskningar och hård prygling. Det sistnämnda var ett straff som Yeshua utsattes för och bestod av 40 piskslag. I piskan var ben och metallbitar fastbundna och rev upp huden ända till benen. Det var inte ovanligt att offret dog. De mest ärofyllda platserna. Då kom Jakob och Johannes, Zebedeus söner, fram till Jesus och sa: Mästare, vi vill att du ger oss vad vi ber dig om. Han sa till dem: Vad vill ni att jag ska göra för er? De svarade: Låt oss få sitta bredvid dig i din härlighet, den ene på din högra sida och den andra på din vänstra. Jesus sa till dem: Ni vet inte vad ni ber om. Kan ni dricka den bägare som jag dricker? Eller döpas med det dop som jag döps med? De svarade: Det kan vi. Jesus sa till dem: Ni ska få dricka den bägare som jag dricker och döpas med det dop som jag döps med. Men platserna på min högra och min vänstra sida är det inte min sak att ge bort. Det ska ges åt dem som de är beredda för. Efter det första tillfället, mästaren berättat åt er död och uppståndelse, i 8:31 blev Petrus tillrättavisad för att ha talat djävulens ord. Efter det andra, i 9:31, diskuterade lärjungarna vem som var störst. Den tredje gången, i 10:33, begär Jakob och Johannes att få positioner och inflytande. Det hade ännu inte förstått Guds riket. När de 10 andra fick höra det blev de upprörda över Jakob och Johannes. Då kallade Jesus till sig dem och sa: Ni vet att de som anses vara folkens ledare beter sig som herrar över dem och att deras stormän härskar över dem. Men så är det inte hos er. Nej, den som vill vara störst bland er ska vara de andras tjänare. Och den som vill vara främst bland er ska vara allas slav. Människosonen har inte kommit för att bli betjänad, utan för att tjäna och ge sitt liv till lösen för många. Mästaren botar den blinde Bartimeus i Jeriko. Det kom fram till Jeriko. Och när Jesus lämnade Jeriko med sina lärjungar och en stor folkskara, satte en blind tiggare vid vägen, Bartimeus, son till Timeus. Markus och Matteus beskriver hur Yeshua lämnar Jeriko. Se Matteus 20:29. Lukas däremot skriver att han närmar sig Jeriko. Se Lukas 18:35. Detta kan först ses som en motsägelse. Men utgrävningar har visat att det fanns 2 Jeriko på Jeshuas tid. Den gamla staden Jeriko som omnämns i Joshua 6:24-26 är den mest kända. Men strax söder om den byggde Herodes den store en ny stad som kallades det romerska Jeriko, där han tillbringade vintrarna.
Här i det romerska Jeriko fanns ett palats, amfiteater, bassänger och så vidare. En annan skillnad, som inte heller den är en motsägelse, är att Matteus skriver att det var två blinda, medan Markus och Lukas skriver att det var en. Av de två männen som fick sin syn väljer Markus att fokusera på den ene blinde, som heter Bartimeus. När han fick höra att det var Jesus från Nazaret som kom, började han ropa: Jesus, Davids son, förbarma dig över mig! Många sa åt honom strängt att vara tyst, men han ropade bara ännu högre: Davids son, förbarma dig över mig! Jesus stannade och sa: kalla hit honom. Det gjorde det och sa till den blinde: lugn, res dig, han kallar på dig. Då kastade mannen av sig manteln, hoppade upp och kom fram till Jesus. Och Jesus frågade honom: vad vill du att jag ska göra för dig? Den blinde sa: Rabuni, gör så att jag kan se igen. Jesus sa: gå, din tro har frälst dig. Och genast fick han sin syn och följde Jesus på vägen. Jesuas sista vecka. Sista veckan om mästarens liv upptar en tredjedel av Markus evangeliet. Tre högtider firas i den judiska vårmånaden Nisan. Den första är Pesach, som inleds eftermiddagen den 14 Nisan. Judiska dagar börjar på kvällen, så några timmar senare är det nästa dag, den 15 Nisan, och den första dagen i det osyrade brödets högtid. Två eller tre dagar senare firas förstlingsfruktens högtid, Bikurim. År 30 efter Kristus inföll Bikurim på söndagen den 17 Nisan, vilket är den tredje dagen i det osyrade brödets högtid. En sammanställning utifrån evangeliernas tidsangivelser och hur högtidsdagarna infaller år 30 efter Kristus skulle kunna vara: 8 Nisan. Jesua kom till Betania 6 dagar före högtiden. Se Johannes 12:1. 9 Nisan. Veckosabbat. 10 Nisan. Intåget i Jerusalem. Se Markus 11:1-11. 11 Nisan. Nästa dag fikonträdet förbannas. Templet renas. Se Markus 11:12-19. 12 Nisan. Morgon. Fikonträdet har torkat. Se Markus 11:20-25. Förmiddag. Undervisning i templet. Se Markus 11:27-12:44. Eftermiddag. Profetiska ord på Olivberget. Se Markus 13. 2 dagar kvar till högtiden. Planer på att döda honom. Se Markus 14:1-2. 13 Nisan. Kväll eller förmiddag. Mästaren smörjs i Betania. Se Markus 14:3-11. Eftermiddag. Förberedelse för sista måltiden. Se Markus 14:12-16. 14 Nisan. Kväll. Sista måltiden. Mästarens gripande i Getsemane. Se Markus 14:17-52. Natt. Inför stora rådet. Se Markus 14:53-72. Gryning. Inför Pilatus. Se Markus 15:1-24. Tredje timman. Korsfästelse. Se Markus 15:25-32. Nionde timman. Jesuas död. Se Markus 15:33-34. Pesach. Ett lamm offras i templet. Se tredje Moseboken 25:5. Andra Moseboken 12:1-29. Första Korintsebrevet 5:7. 15 Nisan. Första dagen i det osyrade brödets högtid. Höghelig sabbat. Se första Moseboken
23, 6 till 8. 16 i Nisan. Andra dagen i det osyrade brödets högtid. Veckosabbat. 17 i Nisan. Tredje dagen i det osyrade brödets högtid. Förstlingsfruktens högtid. Bikurim. Gryning. Graven är tom. Se Markus 16, 1 till 8. Tredje Moseboken 23, 9 till 14. Och första Korintherbrevet 15, 20. Det finns olika syn på om sista måltiden är en traditionell påskmåltid den 15 Nisan. Se Markus 14, 12. Lukas 22, 7. Eller intas kvällen innan påsken den 14 Nisan. Se Johannes 13, 1. Matteus 26, 17. Rubrikerna i Markus och Lukas följer dagarna 10 till 17 Nisan. Kapitel 11. Jeshua rider in i Jerusalem på en åsna. När de närmade sig Jerusalem och var nära Betfage och Betania vid Olivberget sände han iväg två av sina lärjungar och sa till dem: gå in i byn där framför er. Så snart ni kommer in i den ska ni finna ett åsneföl som står bundet och som ännu ingen har suttit på. Ta loss det och led hit det. Och om någon frågar er varför ni gör så ska ni svara: Herren behöver det. Och han skickar strax hit det igen. De gav sig iväg och fann ett åsneföl ute på gatan bundet vid en port och de lossade det. Några av dem som stod där sa till dem: vad gör ni? Tar ni loss fölet? Lärjungarna svarade som Jesus hade sagt och man lät dem gå. De ledde fölet till Jesus och la sina mantlar på det och han satt upp. På Bibelns tid i Mellanöstern symboliserade hästen krig och åsnan fred. Intåget i Jerusalem blir en markering från Jeshua att han är en kung, men inte en politisk eller krigisk kung som många hade tänkt sig. Matteus, som skriver för judiska läsare och ofta kopplar händelserna till profetiska förutsägelser, har även med en referens till Zakaria i sin redogörelse av intåget. Se, din konung kommer till dig på ett ödmjukt sätt, ridande på en åsna, på ett föl, ett lastdjurs föl. Se Zakaria 9:9, Matteus 21:4. Många bredde ut sina mantlar på vägen och andra strödde kvistar som de skar ute på fälten. Evangelierna använder lite olika ord för kvistar och tillsammans ger dessa ögonvittnesskildringar en bild av vad som hände. I Matteus 21:8 står det kvistar, antagligen från olivträd, och i Johannes 12:13 palmkvistar. Och det som gick före och det som följde efter ropade: Hosianna, välsignad är han som kommer i Herrens namn. Välsignat är vår fader Davids rike som kommer. Hosianna i höjden. Så kom han in i Jerusalem och in på tempelplatsen. Han såg sig omkring överallt. Och eftersom timmen redan var sen gick han ut till Betania med de 12. Marta, Maria och Lazarus bodde i Betania. Han övernattade ofta hos dem när han besökte Jerusalem. Ett fikonträd utan frukt. När de dagen därpå gick från Betania blev han hungrig. På långt håll såg han ett fikonträd som hade gröna blad och han gick dit för att se om han skulle finna något på det. Men när han kom fram till trädet fann han inget annat än blad, för fikonens tid var inte inne. Fikonträdet är skapat att bära frukt innan det producerar löv. Detta fikonträd hade brutit mot hans befallning och hycklade. Det utgav sig för att ha något som det inte hade. Fikonträdet är ofta en symbol på nationen Israel. Både denna händelse och nästa, då templet renas, är två starkt symboliska handlingar. Jesus sa till trädet:
aldrig mer ska någon äta frukt från dig. Hans lärjungar hörde det. Men det borde ändå ha funnits begynnande frukt. Trädet hade inte verbalt talat med honom, men likväl kommunicerat ett falskt budskap att det hade fikon. Templet rensas. De kom fram till Jerusalem och Jesus gick in på tempelplatsen och började driva ut dem som sålde och köpte i templet. Besökare som kom till templet kunde växla till sig den lokala valutan för att betala tempelskatten och köpa offerdjur i butiker utanför själva tempelplatsen. Se 5 Moseboken 14:26. När affärsverksamheten med växelkontor och djur flyttade in i templet störde det rabbinernas undervisning. Se Lukas 2:46. Eftersom icke-judar inte fick gå innanför skiljemuren var de hänvisade till att be i den yttre förgården och försäljningen störde deras böner. Se Jesaja 56:7. Han välte växlarnas bord och duvförsäljarnas stolar och han tillät inte att man bar något över tempelplatsen. Och han undervisade dem och sa: står det inte skrivet, mitt hus ska kallas ett bönens hus för alla folk? Men ni har gjort det till ett rövarnäste. Våra Markus har med den sista delen, för alla folk, i citatet från Jesaja, se Matteus 21:13, Lukas 19:46. Rensningen av templet visar både symboliskt och praktiskt hur Jeshua öppnade en plats för alla folk att tillbe Gud. Ordvalet rövare istället för tjuvar visar att templet hade blivit tillhåll för organiserad brottslighet som helt öppet rånade, till skillnad från en tjuv som stjäl obemärkt. Överste prästen och de skriftlärde hörde det och de sökte finna ett sätt att röja honom ur vägen. De var rädda för honom eftersom alla människor var överväldigade av hans undervisning. När det sen blev kväll lämnade han staden. Fikonträdet får illustrera andliga sanningar. När de tidigt nästa morgon gick förbi fikonträdet såg de att det hade vissnat ända från roten. Petrus kom ihåg vad som hade hänt och sa till Jesus: Rabbi, se! Fikonträdet som du förbannade har vissnat. Jesus svarade dem: ha tro på Gud. Jag säger er sanningen. Om någon säger till det här berget, lyft dig och kasta dig i havet, och inte tvivlar i sitt hjärta utan tror att det han säger ska ske, då kommer det att ske för honom. Han undervisar nu utifrån det som nyss skett med fikonträdet och betonar vikten av att helhjärtat agera i förtröstan på Gud. Se vers 20-23. Därför säger jag er, allt vad ni ber om och begär, tro att ni har fått det, så ska det bli ert. Och när ni står och ber, så förlåt om ni har något emot någon. Då ska också er far i himlen förlåta er era överträdelser. Mästaren undervisar ofta om bön. Se Matteus 6:10-15. Lukas 11:1-4. Lukas 18:1-14. Guds vilja och förlåtelse är två viktiga förutsättningar för bönesvar. Jeshuas fullmakt ifrågasätts. Det kom in i Jerusalem igen. Och när Jesus gick omkring på tempelplatsen kom överste prästerna och de skriftlärda och de äldste fram till honom och frågade: vad har du för fullmakt att göra detta? Och vem har gett dig den fullmakten att göra det? Det syftar antagligen på hans agerande dagen innan, då han drev ut de som sålde och köpte, men även tidigare händelser som intoget i templet och barnens lovsång till honom. Svaret är förstås att han gör sin faders vilja, men ett sådant svar skulle göra att han blev anklagad för hädelse.
De religiösa ledarnas fråga är ingen oskyldig undran, utan en fälla som Yeshua lätt genomskådar. Jesus svarade dem: jag vill fråga er en sak. Svara mig så ska jag säga er vad jag har för fullmakt att göra det här. Johannes dop, var det från himlen eller från människor? Svara mig. De samrådde med varandra. Säger vi från himlen, så säger han, varför trodde ni då inte på honom? Men kan vi säga från människor? Det vågade de inte för folket, eftersom alla ansåg att Johannes verkligen var en profet. Så det svarade Jesus: vi vet inte. De judiska ledarna var fast i ett dilemma som de själva skapat. De frågade dock inte, vad är sant eller vad är rätt? Utan vad är säkrast för oss? Att inte ta ställning är den väg hycklare och det som bara följer rådande opinionen ofta tar. Så gjorde varken mästaren eller Johannes. Se Markus 12:14, Matteus 11:7-10. Han vägrade spela med i deras spel. Jesus sa till dem: då säger inte heller jag till er vad jag har för fullmakt att göra det här. Kapitel 12. Liknelsen om vingården. Sedan började Jesus tala till dem med liknelser. En man planterade en vingård. Han satte stängsel runt den, högg ut en vinpress och byggde ett vakttorn. Sen arrenderade han ut den till vinodlare och reste bort. När tiden var inne sände han en tjänare till vinodlarna för att få sin del av vingårdens frukt. Men de tog fast honom, slog honom och skickade iväg honom tomhänt. Då sände han en annan tjänare till dem. Honom slog det i huvudet och förnedrade det. Sen sände han ännu en och honom dödade det. Han sände också många andra. Några slog det, andra dödade det. Nu hade han en enda kvar, sin älskade son. Till sist sände han honom till dem och tänkte: det kommer att ha respekt för min son. Men vinodlarna sa till varandra: här är arvtagaren. Kom, vi dödar honom så blir arvet vårt. Och de tog fast honom, dödade honom och kastade ut honom ur vingården. Vad ska nu vingårdens herre göra? Han ska komma och döda vinodlarna och ge vingården till andra. Har ni inte läst det här stället i skriften? Stenen som husbyggarna förkastade har blivit en hörnsten. Herren har gjort den till detta. Underbart är det i våra ögon. Då ville de gripa honom, men vågade inte för folket. De förstod att det var med tanke på den som han hade berättat liknelsen. Och de lämnade honom och gick sin väg. Fariseernas fråga om skatt. Sedan sände de några fariseer och herodianer till honom för att snärja honom genom något som han sa. Herodianerna sympatiserade med det romerska politiska styret och hade inte mycket till övers för fariseernas djupa religiösa engagemang. Men deras gemensamma hat mot Yeshua förde samman dessa fiender. De kom till honom och sa: mästare, vi vet att du är ärlig och inte tar parti för någon utan behandlar alla lika. Du lär oss sanningen om Guds väg. Är det tillåtet att betala skatt till kejsaren eller inte? Ska vi betala eller inte betala? Om man svarade ja, skulle det reta upp judarna som hatade den romerska ockupationen. Medan ett nej skulle kunna leda till åtal för uppror mot romerska staten. Men Jesus förstod deras hyckleri och sa till dem: varför prövar ni mig? Ge mig en denar och låt mig se på den. En denar var det vanligaste romerska myntet. Värdet motsvarade en dagslön för en arbetare. På ena sidan fanns en bild på den dåvarande kejsaren Tiberius huvud.
och längst med kanten en inskrift på latin. Tiberius Caesar August, den gudomlige Augusts son. De romerska mynten ansågs vara en hädelse bland judarna och fick inte användas i templet. Texten och bilden bröt mot både det första och andra budet, att inte ha några andra gudar och att inte göra några ingraverade bilder. De räckte fram en och han frågade dem: vems bild och inskrift är detta? De svarade: kejsarens. Då sa Jesus till dem: ge då kejsaren det som tillhör kejsaren och Gud det som tillhör Gud. Och de var förundrade över honom. Människan är skapad till Guds avbild. Se första Moseboken 1:26-27. På samma sätt som myntet var präglat av kejsaren och tillhörde honom, bar människan Guds bild i sitt innersta och tillhör honom. Finns det någon uppståndelse? Den andra frågan är ställd av Sadducer. Denna grupp, som var i majoritet i Sanhedrin, trodde bara på de fem moseböckerna. Men inget övernaturligt som änglar och ett liv efter döden. Se Apostlagärningarna 23:8. Till Jesus kom också några saddukeer, de som påstår att det inte finns någon uppståndelse. De frågade honom: mästare, Mose har gett oss föreskriften att om någon har en bror som dör och efterlämnar hustru men inga barn, då ska han gifta sig med änkan och skaffa barn åt sin bror. En korrekt sammanfattning av 5 Moseboken 25:5-10, som garanterar en barnlös änkas försörjning i ett samhälle där hon annars skulle tvingas ut i tiggeri. Seden bevarar också den avlidne mannens namn. Dessa äktenskap kallas levira-äktenskap, från det latinska ordet levir som betyder svåger. Seden fanns redan före Moselag. Se första Moseboken 38:8. Nu fanns det 7 bröder. Den första tog sig en hustru, men han dog och efterlämnade inga barn. Den andra gifte sig med henne, men också han dog barnlös. På samma sätt gick det med den tredje. Ingen av de 7 efterlämnade några barn. Sist av alla dog kvinnan. Vid uppståndelsen, när de uppstår, vems hustru blir hon då? Alla 7 var ju gifta med henne. Sadduceerna ville visa på orimligheten med en uppståndelse med hjälp av detta exempel, som det troligtvis använt som argument i tidigare diskussioner med fariseerna. Exemplet kan komma från en berättelse från apokryferna, Tobit 3:7-15. Det är just en kvinna gift sig med 7 män utan att ha fått barn. Det antog att den uppståndna kroppen skulle vara den nuvarande mänskliga kroppen. Se även Rabbi Saulus resonemang i samma ämne i 1 Korintierbrevet 15:12-58. Jesus sa till dem: tar ni inte fel just för att ni inte förstår skrifterna och inte heller Guds makt? När de döda uppstår gifter de sig inte och blir inte bortgifta, utan det är som änglarna i himlen. Men när det gäller de dödas uppståndelse, har ni inte läst i Moses bok vid stället om törnbusken hur Gud sa till Mose: jag är Abrahams Gud och Isaks Gud och Jakobs Gud. Han är inte de dödas Gud, utan de levandes. Ni misstar er grundligt. Vilket är det största budet? Det skriftlärda hade identifierat 613 bud. Bland dem var 365 negativa, alltså förbud, medan 248 var positiva, alltså uppmaningar. Man hade också graderat dem i viktiga och mindre viktiga bud. För första gången sedan Jeshua kom till Jerusalem möts han nu av en individ.
Tidigare hade det varit olika grupper. En av de skriftlärare som hade hört dem diskutera insåg att Jesus hade gett dem ett bra svar. Han kom fram och frågade honom: vilket är det främsta av alla buden? Jesus svarade: det främsta är detta. Hör, Israel. Herren vår Gud, Herren är en. Och du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ, av hela ditt förstånd och av hela din kraft. Citatet är från 5 Mosebok 6:4-5. Detta är också öppningsfrasen i den judiska trosbekännelsen, Shema, som varje from jude ber varje morgon och kväll. Till de tre komponenterna, hjärta, själ och kraft, lägger Yeshua till en fjärde, förståndet. Alla fyra fraser börjar med den grekiska prepositionen ex, som inte bara innebär att älska Gud med hjärtat och av hjärtat, utan också från det innersta av hjärtat som utgångspunkt. Sedan kommer detta: du ska älska din nästa som dig själv. Inget annat bud är större än dessa. Den skriftlärde sa: du har rätt, mästare. Det är sant som du säger. Han är en, och det finns ingen annan än han. Och att älska honom av hela sitt hjärta och av hela sitt förnuft och av hela sin kraft, och att älska sin nästa som sig själv, det är mer än alla brännoffer och andra offer. När Jesus hörde att mannen hade svarat klokt, sa han till honom: du är inte långt från Guds rike. Sedan vågade ingen fråga honom något mer. Vad anser ni om Messias? Medan Jesus undervisade i templet frågade han: hur kan de skriftlärda säga att Messias är Davids son? David har själv sagt genom den helige ande: Herren sade till min herre, sätt dig på min högra sida tills jag lagt dina fiender under dina fötter. Citat från psalm 110:1, som är en kröningssalm komponerad för att användas då en ny kung bestiger tronen. Den är messiansk och beskriver hur Gud fadern kröner Yeshua. Hebreiskan använder två olika ord för Herre. Först Jave och sedan Adonai. David själv kallar honom Herre. Hur kan han då vara Davids son? Varning för hyckleri. Den stora folkmässan lyssnade gärna på Jesus. Och i sin undervisning sa han: akta er för de skriftlärda som njuter av att gå runt i långa mantlar och bli hälsade på torgen och få de främsta platserna i synagogorna och hedersplatserna vid festmåltiderna. De äter änkorna ur husen och ber långa böner för syns skull. De ska få en så mycket strängare dom. Uppläsare är Sven Bergling från Svenska Folkbibeln 2015. Kommentarer är hämtade från Svenska Kärnbibelns nätversion januari 2023. Kommentarernas uppläsare är videoproducenten Lars Borre Borås. De flesta bilder och musik är använda utan upphovsrättsinnehavarnas tillstånd. Därför får materialet inte användas till försäljning utan bara spridas som gåva. I denna version har i kommentarerna vissa textkorrigeringar gjorts för att vara så trogen aposteln och evangelisten Matteus tro som möjligt. Vår Herres namn har ändrats till hans hebreiska namn Yeshua. Troende har fått ersätta kristna eftersom Matteus själv aldrig kallade sig kristen. Om du tycker att denna videopresentation tilltalat dig och kanske givit en djupare insikt i skaparens fantastiska värld, så är välkommen att swisha en liten gåva som uppskattning
på 0735 26 75 56. Det är ett helt ideellt arbete och du har fri tillgång till nästan alla Bibelns böcker i videoformat. Sök bara på Lars Borre YouTube så hittar du över 300 titlar. Jag önskar dig Guds rika välsignelse i dina studier av hela Guds ord och din vandring på den vägen.